Men alltså, vad är detta? Får man sitta på golvet under bordet? Jo då, jag får. Jag som är boss. Dag 22 i vår julmaraton. Och ni måste ju såklart kika in på lika.nu, Angelica, den underbara tösen, som jag driver detta samarbete med. En blogg som inspirerar mig. Jag har väl ingen direkt blogg som jag vill framhäva. Men jag gillar när folk bjuder på sig och delar med sig lite bilder. Riktiga bilder. Inga tagna bilder. Det tycker jag inte om. Det var väl, jag har väl inte något så direkt mycket att säga idag. Nu tjejer och killar. Nu är det dags för en liten fika och en liten runda. Jag ska ju på en liten picknick. Och då har man ju en liten picknick med sig. Man vill ju gärna ha resurser. Och jag har ju såklart fika med mig. Egentligen ska ju detta räcka för mig. För jag gillar ju fika. Men för att vara lite vild och crazy under bordet så tar jag gärna med mig en liten risifrutti. Pärondröm. Ja. Jag är ju en dröm. Ska den ner. Och korv och bröd. Bröd ska ju också med. Och en korv. Vad får man om man tar ett bröd och en korv? Man får ju såklart korv med bröd. Och senap ska ju också vara med. Men det blir lite bökigt för jag får inte plats. Och lite dricka. Jag har ju den värsta energidrycken ifrån Bantarklubben. Bantarklubben.se/kaffehornan som bantar alltid. Han blev sugen direkt. Ja. Denna här energidrycken, bantardrycken, kommer ju ge mig extrem energi på min tur. Man vet ju inte, jag kommer kanske vara ute 2 timmar. Eller så om jag blir skittrött på detta här picknicken. Så, eller så är jag ju 5 timmar. Då går jag och fikar. När dessa här fikabröden tar slut, då får man ju slinka in på ett litet café. Och då får man beställa 6 pack till. Det var allt för mig.